Hej och välkommen till helgsmåns andakt här i Nossebro kyrka. Söndagen är 13:e söndagen i trefaldighetstid och temat är medmänniskan. Ur söndagens epistelläsning så läser vi så här från Johannes brevet. Så uppenbarades Guds kärlek för oss. Han sände sin enda son till världen för att vi skulle få liv genom honom. Detta är kärleken. Inte att vi har älskat Gud, utan att han har älskat oss och sänt sin son som försoningsoffer för våra synder. Denna söndag med medmänniskan som tema läses i våra kyrkor och i våra gudstjänster en av våra mest kära evangelietexter. Det är liknelsen om den barmhärtiga samarien som Jesus berättar ur Lukas evangelium kapitel 10 verserna 23 till 37. Men det här är inte bara en av våra mest folkkära texter. Det är också en av Jesu mest utmanande liknelser. Det kan tyckas som ett knasigt påstående. Men vad är egentligen inte svårare än att bry sig om sin näste? I teorin kan det verka enkelt, men när det kommer till kritan så är det ofta otroligt svårt. Då är det ofta svårare än vad vi någonsin hade kunnat tänka oss. Det är enkelt att känna igen sig i prästen eller i leviten i berättelsen som Jesus berättar. Han som nonchalant ignorerar den utsatte och den nedslagna mannen. Men varför kan det vara så svårt att vara en medmänniska? Kanske eftersom kärlek och medmänsklighet alltid innebär ett visst mått av uppoffring. Uppoffring av vår egna bekvämlighet. Uppoffring från vårt eget jag. Av vårt eget jag. Ja, uppdraget att älska är utmanande. Därför är Johannes ord som vi nyss läste både trösterikt och uppmuntrande. För Gud är kärlek. Och kärleken har gett sig till känna för oss. Inte genom någon människa, utan eftersom Gud har älskat oss så mycket att han sänt sin son Jesus Kristus. Så han som på korset gav sitt liv för oss och våra synders skull och uppstod ur graven för att ge oss liv. Där kärlek utövas, där kärleksfulla uppoffringar görs, hur små de än må vara, i våra leenden till en annan, i våra tankar, i våra böner för någon, i delandet av en liten bit mat. Där är Gud. Ta så emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.